Mamma? Ja, Felix. Hej då. Ja, hej då, glassbilen. Morgon. Ja, vi ses imorgon. Jag vet inte. En Disney-film, va? Hej. Hej då. Jag har gugg. Ja. Vad sa du? Ska du gå ut? Nej, men vi ska äta mat nu, Felix. Vi ska äta mat, ja. Ska vi äta mat?